Svensk tennis på damsidan har ju börjat röra lite grann på sig och spelar även de Swedish Open i Båstad. Ja. Förr i tiden var det ju en väldigt betydande turnering och nu har ju dessbättre fått upp farten igen här efter några år i träda. Du låg nere under ett antal år där, tyvärr. Men nu har som sagt kommit igång ordentligt igen och vilket är väldigt trevligt. För det är väldigt viktigt för rekryteringen av nya spelare för att hålla intresset från publiken vid liv. Att det finns en livskraftig svensk turnering också för damerna. Förr var det verkligen hög klass på det. Jag kan nämna att två av historiens allra största spelare, Maureen Littlemoo Connolly från USA och Maria Bueno från Brasilien, har vunnit i Båstad. Connolly var faktiskt första dam som samma säsong lyckades plocka hem, det var början av 50-talet, 53, lyckades plocka hem de fyra Grand Slam-turneringarna, Australien, franska mästerskapen, Wimbledon och amerikanska mästerskapen, samma säsong. Hon har varit i Båstad och släppte bara några få game under hela turneringen där. Sedan har också Doris Hart, en Grand Slam-vinnare från USA, varit med flera. Men vi har också flera svenska framgångar, Kristina Sandberg, exempel Ingrid Benser med flera som har lyckats vinna tävlingen med Maria Lindström. Det finns alltså en tradition också på damsidan i Båstad och det är mycket glädjande att arrangörerna nu har fått tillstånd att arrangera en officiell mästerskapstävling i Båstad.